Ja, då står jag här med Johan Norberg återigen. Det är två raka matcher nu med väldigt bra resultat. Först IFK Luleå, 3-1 där. Och sen nu seriepremiären, 4-0 mot Täfteå borta. Eh, nu väntar nästa utmaning, eh, som är hemmapremiär i seriespelet. Hur går tankarna inför den matchen? Nej, men det är bara positivt. Vi älskar att spela hemma på, på LF och ofta så presterar vi väldigt, väldigt bra. Och, nej, men precis som du var inne på så har vi ju har vi presterat helt okej senaste tiden så att det, det är med starkt självförtroende vi, vi kliver in på i, i hemmapremiären. Sen, sen vet vi att Morön också har börjat bra och det är ett väldigt vasst från två lag så att det kommer bli betydligt tuffare än, än förra matchen men vi är, vi är redo. Känslan är att ni har väldigt roligt i truppen nu, det är väldigt roligt att spela fotboll i alla alltså, fall om man kollar på de tidigare resultaten? Ja, nej, så är det. Alltså, det. Ofta hur du mår och hur du vilken stämning det är i truppen, det speglar resultat och prestation. Och vi har fått in fantastiska karaktärer i laget och som sprider, ställer krav och sprider glädje. Så att det, ja, det är trivsamt att tillhöra PTF just nu. Vad vet ni om ja, men Det är ett otroligt vasst omställningslag. Djupledsspelet är bland det bästa i, i serien. Sen har de också svagheter som vi ska försöka nyttja. Men, men just djupledsspelet är någonting vi får, får se upp med. Det var ju mycket som stämde nu senast mot Häftiga men finns det ändå någonting speciellt man kan trycka på att ta med sig in mot matchen mot Mora? Då? Ja, men det är väl helheten. Alltså vi, vi, vi gör fyra mål, vi håller nolla men sen är vi ganska stabila. Eh, vi, vi gör ingen supermatch, men vi är en solid insats som liksom är ja, men stabil rakt igenom utan att någon egentligen faller igenom. Så att det är en solid insats och en, en stark trea. Får hoppas att det ser likadant ut nu då på torsdag, så får vi hoppas på ytterligare en seger. Tack så mycket.